Roddteknik behöver vi för att med högsta möjliga verkningsgrad övervinna de yttre krafterna med hjälp av våra inre krafter för att ro så fort som möjligt. Och för att förebygga skador. Muskelgruppernas ordningsföljd. Vi börjar med att titta på kroppens rörelsemönster och muskelgruppernas arbete genom roddcykeln. Muskelgrupperna är ben, rygg och armar. Vi tittar först på draget, sedan på tillbakagången. Benen är den muskelgrupp som inledningsvis driver draget. Benarbetet börjar när årbladet har täckts helt. I början på draget är rygg- och bålmuskulaturens uppgift att stabilisera överkroppen. Så att all kraft som benen trycker med överförs till åran. Armarna och axlarna är helt avslappnade. De hänger som en länk mellan ryggen och årorna. Ryggarbetet fasas in som en drivande kraft när benarbetet nått halvvägs. Nu jobbar ben och rygg tillsammans. Armarna börjar arbeta när benen har en liten bit kvar på sitt arbete. Och halva ryggarbetet är gjort. Här är de tre muskelgrupperna delaktiga samtidigt. När benarbetet är klart har ryggen en liten bit kvar. Ryggen och armarna når dragets ändläge nästan samtidigt. Ryggen är något före. Muskelgrupperna jobbar tillsammans på detta sätt för att skapa så stor kraft och acceleration som möjligt. När all kraft är samlad i rätt riktning rör sig roddarens huvud, axlar och händer i vågrätt linje genom draget. När årorna tagits ur vattnet vänder rörelsen. Armarna sträcks fram utan att vara spända. Därefter följer överkroppen med fram till en avslappnad lätt framåtlutad vinkel där händerna ska ha passerat knäna. Sedan börjar roddaren åka på sliden. Och den vinkel som överkroppen ska ha vid isättet färdigställs. Färdigställningen görs klar under den första fjärdedelen av slejdåkningen. För att inte störa båtens fart är det väldigt viktigt att rörelsen blir jämn och följsam. I slow motion kan vi här följa de olika muskelgruppernas arbete i draget. Ben, rygg, armar och på tillbakagången armar, rygg, slejd, färdigställning. Kroppsposition vid isätt. Vid isättet är det viktigt att roddaren har en kroppsposition som denne klarar av att hålla när kraften kommer på från benen. En position som ger maximal kraftutveckling för att nå så hög acceleration som möjligt. I början på draget, när benen driver båten, ska årornas handtag och sliden förflyttar sig parallellt medans överkroppens vinkel bibehålls. Axlarna ska ha sin naturliga höjd och armarna ska vara avslappnade och fullt utsläppta.
Här ser vi roddcykeln i slow motion. Notera början av benarbetet. Där ser vi hur överkroppen är fixerad i en stark position. Där slöjd och årornas handtag förflyttar sig parallellt. Kroppsposition vid urtag. Roddaren får inte luta sig längre bak än att draget fortfarande ger en ökande acceleration. Kraften ska fortfarande vara riktad vågrätt mot fören och inte neråt i båten. Axlarna ska ha sin naturliga höjd. Draget ska avslutas framför kroppen. För att handledens rörelse ska bli naturlig och avslappnad vid urtaget behöver överarmarna vara vinklade ut från kroppen. Hur man håller årorna. Handen ska vara placerad så långt ut som möjligt på handtaget för att få längsta möjliga hävstång. Tummen ska ligga på änden på handtaget så att åran hela tiden är pressad ut mot svirveln. I draget hänger man i åran med fingrarna. Handleden hålls avslappnad och rak. Handloven ligger aldrig mot handtaget. För att balansen inte ska försämras när årorna går omlott riggas bogsidan högre så att händerna får plats ovanför varandra. Dessutom drar man in den högra handen något före den vänstra så att knogarna på den högra handen hamnar under den vänstra handloven. Under tillbakagången är händerna placerade på samma sätt som när årorna möts. I draget är det viktigt att man låter åran bestämma höjden på händerna. Om allt är inställt korrekt och roddaren har gjort ett bra isätt kommer åran att få ett optimalt fäste och djup. Kraften på åran gör att fäste och djup bibehålls av sig själv genom hela draget. Roddaren behöver då inte styra djupet och täckningen av bladet med att justera höjden på händerna. Om roddaren inte följer den höjd som åran ger på handtaget kommer verkningsgraden på årbladet att försämras. Skevringen av åran vid urtaget sker inledningsvis med handleden. Och den andra halvan av skevringen utförs genom att man skruvar åran med fingrarna. På tillbakagången vilar händerna på åran med handtaget liggande i fingrarna. Handleden är rak och avslappnad. Handloven ligger aldrig emot handtaget. Mot isättet skevrar man upp årbladet genom att skruva åran med fingrarna. Balanseringen av båten. Roddaren sköter balanseringen av båten genom att justera höjden på årorna med hjälp av lätta, avslappnade armar och händer. Detta är det bästa sättet att finjustera balansen. För att få bra balans slappnar roddaren av i ben och överkropp. Dessa är alltid i lod och följer inte båtens rörelser. De används inte heller för att parera balansen.
hur båten flyter. För att minimera vattenmotståndet är det viktigt att få båten till att flyta så jämnt som möjligt. Isättet och urtaget är kritiska punkter för hur båten flyter. Då kraften kopplas på och av samtidigt som rörelsen vänder. I isättet är det viktigt att rörelsen utförs så man inte stoppar upp båtens fart och aktens sättning minimeras. I draget pressas båten ner en aning. Vid slutdraget och urtaget är det viktigt att rörelsen utförs så att båtens sättning minimeras och att fören inte dyker. Utförande av isätt. Det gäller för roddaren att utföra isättet så kvickt som möjligt utan att störa båtens flyt. Isättet är en del av tillbakagången och utförs under tiden som roddaren rör sig mot aktern. När sladen stannar vid isättet ska bladet vara i vattnet. Förberedelserna för isättet börjar när roddaren börjar åka på sladen. Här intar roddaren den vinkel på överkroppen som ska vara vid isättet. Axlar, armar och händer är helt avslappnade. När sladen bromsas in låter man årans rörelse mot aktern sträcka ut armen till sitt ytterläge. Samtidigt släpper man åran mot vattnet och låter den falla i vattnet med en känsla av att den gör det av sin egen tyngd. Uppskevringen av åran ska göras så att den är klar innan bladet börjar söka vattnet. Allt detta sker när roddaren fortfarande är i rörelse mot isättet. Samtidigt som bladet skär i vattnet stannar sladen. När bladet är helt täckt börjar benen trycka. För att få så effektivt drag som möjligt är det viktigt att bladet får fäste så fort som möjligt. Första centimetrarna på benarbetet går åt till att fånga båtens fart. Få tryck på bladet så att fullt fäste på bladet uppstår innan benen trycker på för fullt. Ju effektivare bladet sätts i, desto tidigare kommer benarbetet på. Utförande av urtag. Det är viktigt att händerna håller draghöjden ända in tills det är dags att ta ur åran. För att verkningsgraden ska vara optimal genom hela dragen ska bladet vara helt täckt med fullt tryck. När bladet tas ur ska kraften i armarna mycket snabbt upphöra i den drivande riktningen. Detta för att bladet ska vända föröver och inte skyffla vattnet akteröver. För att kunna vända rörelsen utan att störa båten och den fart som båten har fått är det viktigt att roddaren slappnar av helt och hållet i hela kroppen när draget har avslutats. Bladet tas ur vattnet genom ett lätt tryck neråt med underarmarna och handlederna innan bladet skevras. Årbladets väg genom roddcykeln.
För att ha hög verkningsgrad på den energi som ska driva båten framåt är det givetvis viktigt att bladet är helt täckt och har fullt fäste i draget. Bladet ska sitta stadigt fast i vattnet på samma djup genom hela draget. Bladet ska komma ur vattnet så rent som möjligt. Det får inte kasta vattnet akterut på grund av att det är kraft på vid urtaget. Eller släpa med sig vattnet på grund av att trycket in i slutdraget har varit avtagande. Från det att draget har avslutats ska årbladet rakt upp. Samtidigt som det vänder förut skevras det. När händerna har nått ut över dåren ska bladet ha den höjd över vattnet som det ska ha under tillbakagången. Höjden ska vara så hög över vattnet att bladet går fritt även om det vore oskevrat. Uppskevringen av bladet vid isättet ska vara helt klart innan roddaren börjar söka vattnet för att sätta i bladet. Bladet släpps ner mot isättet under tiden som roddaren fortfarande glider på sleden mot isättet. Samtidigt som roddaren stannar på sleden täcks bladet. Det viktiga är förstås att nöta in tekniken så det blir till ett kroppsminne. Som ett av ryggmärgens styrt muskelarbete. Och det kräver lång tid i båten. Därför är lusten till att ro lika viktig som tekniken. Att hitta glädjen i den vardagliga träningen. Vägen till framgång består i att hitta lusten i att just ro. Vägen är målet.